Vad är propaganda egentligen? Propaganda är när någon skickar ut information eller budskap som ska få den som lyssnar att tycka på ett visst sätt. Spridning av propaganda kan finnas på internet, på tv, på radio, på affischer eller på andra ställen. Och när man pratar om propaganda, då menar man ofta att det som sägs faktiskt inte är helt sant. Det kan vara att man överdriver eller tar bort en del av sanningen, eller att man kanske till och med hittar på. I odemokratiska länder finns det ofta mycket propaganda och det kan användas av de som styr för att få folk att tycka och tänka på ett visst sätt. Det här är vanligt i till exempel Kina, Nordkorea och Ryssland.